Pike Hero 2016 presenteras i samarbete med Catch with Care, Costa, Minkoda, Mercury, Gunki, Alumacraft och Westgear. Jag heter Matilda Leijon och det här är Pike Hero 2016. Mina damer och herrar, varmt välkomna till avsnitt 7 av Pike Hero 2016. Det är tidig morgon den andra tävlingsdagen och teamen gör sig nu klara för en dags stenhårt gäddfiske i Lake Sibbo. Solen har precis brytit fram genom morgondiset och förutsättningarna ser riktigt bra ut. Precis som första dagen gäller det nu för teamen att försöka fånga flest gäddor, vilket ger en poäng, samt störst gädda, vilket också ger en poäng. Klockan 12 kommer teamen få ringa till varandra och berätta hur många gäddor de har, hur stor den största gäddan är samt vilket bete den tog på. Efter det kommer de inte få reda på något mer resultat förrän de ser programmen på YouTube. Nu är båda båtarna i sjön och teamen är på väg till sina första platser för dagen. Nu kör vi! Vart ska ni, Gustav? Nej, vi ska till ett ställe som vi levererade bra igår. Tappa en lite större fisk, så vi ska försöka ta en lite större fisk idag. Kör vi? Men vad gör de nu? Nej, de behöver tanka. De behöver tanka. Allredan. Ja, vi fick soppa torsk precis. Fan, åker vi in i deras. På väg ut istället. Ja, de smänder ibland. Fan, nu ser de vart vi fiskar, men ja, vi får ha så nu. Det är tävling. Vi måste lura dem lite. Öppna spinnerbaiten. Så kör vi något sånt här. Ni åker in på våra ställe. Jo! I ett försök att vilseleda det andra teamet sätter nu Viktor och Adrian på varsitt spinnerbait när det andra teamet ser på. Första kastet för dem. Smart. Då var första kastet kastat och nu har team 2 fått igång motorn igen. Nu så. Men nu är det bara att börja fiska med rätt saker här. Vår taktik för dag 2 är att gå på något större fiskar. Ja. Om det blir lika i slutet så är det största fisken som avgör det. Så vi får börja sizea upp lite sen och så köra lite större och fiska av yttre kanterna. Ja, djupranterna. Om du drar lika stor gädda idag som du tog gäst igår så blir det bra. Ja, då hade vi vunnit 2 poäng igår. Om jag hade fått en sån gädda. Först om jag satt sig rätt på en sten. Oj, oj. Jag tror jag bommar en. Gustav och Gabriel är framme vid sitt första ställe och det tar inte många kast innan första fisken sitter. Har du fisk? Ja. Nej? Jo. Ja, snitt. Oh, lite touch, lite touch, lite touch. Klar, yes. Nice. Gött mos. Är på gång. Bra, Gabbe. Ja, tack. Så får du klicka också. Det var viktigt. Ja då. Jag tror det står mycket här eftersom vinden ligger på. Det är betesfisk pressades in och även gädda. Så. Men kan vi köra, börja på den sån? Kör här, de hugger här. Jag har haft 2 på nu. Tillbaks ut igen. Jaha. Nu är vi på fel håll, grabben. Ja, men fan, vi får köra det här hållet nu. Nej. Men, så jag åker runt igen, tänker du då? Rakt dit. Slås vi fan tid med att åka. Vad nu då? Adrian och Viktor verkar inte helt överens om vart de ska ligga. Viktor vill ligga längre ut, medan Adrian vill ligga närmare grynnan. Nu är vi fan neråt, grabben. Jaha, vad fan vill du då? Uppåt. Vad fan, det var ju du som ville på den här kanten förut. Men här står den ju typ. Kändes som. Så längre upp så vi kan kasta av ovanför där det blåser in och sen efter kanten här. Bättre? Nej. Liten. Jättemos. Ja, det är lite snyggt. Ja, som jag sa, det står nog ganska mycket gäddor här. Kanske kan ta det på nummer idag. Det vore ju sjukt. Det var inte vår plan, men... Kanske får ändra planen. Ta oss ut lite till.
så når vi. Så när jag spottlock. Alltså, nu står vi typ där de högg, men ja, vi kör. Det står nog några här nere också. Det är en fisk. Ja, ja. En stor? Ja, jag tror det. Ja. Gött. Gött. Snyggt. Ja, det var 2-4. Smal i räkare. Lite synd, men ja, kul ändå. Ja, får vi gå tillbaks. Nummer 3. Nu tar vi dem. Jävlar. Gabriel och Gustav levererar fisk efter fisk. Medan motgångarna fortsätter för team 1. Vad händer, Adrian? Vi har fastnat i varandra, så det är bara att börja pilla. Nu så. Måste åka ner dit bara. Jag håller på att lägga upp 3 drag som jag ska försöka hålla mig till dem idag. Så att det inte blir så mycket byte, så jag hinner med mer fiske och lite storlek, så att vi behöver storlek just nu, känner jag. Igår tyckte jag vi bytte lite för mycket drag och åkte runt på lite för mycket ställen. Ja, lite för mycket tycker jag också. Rädda! Ingen gös den här gången då. Ja, det är det fan. Den verkade slö. Den är tung i alla fall. Den är jävligt tung. Ja, den vart ju trött. Men den är as och den är tung att dra in. Då är den antagligen typ gös. Den är riktigt jävla tung. Har jag rätt? Ta upp. Ja, oh, yes. Jag gillar inte jag stationen nu. Kroken ur. Vilken skräll alltså. Bara jasar. Fortsätt fiska jas du. Ja, jag fick en jas här på branten då. På 3-4 meter kan vi ha haft den på. Tog stenhårt. Jag trodde man var en gädda först, men det var det inte. Den gick väldigt djupt. Sambet som vi kört med igår då och idag lite. Jag har 3 jasar på 2 dagar. Missa inte chansen att träffa Kanal Gratis och Pike Hero-deltagarna och se det sista spännande avsnittet tillsammans med oss på Sun City Predator Show i Karlstad den 10 september. Mer information hittar du på www.kanalgratis.se/pikehero. Finare? Kanske. Ja, touch leader. Quick release. Ja, jag tror de andra har ganska bra fiske, men ja, jag tror vi ligger kanske steget före här. Vi har fått ganska många nu, så det är vinden blåser in här, så det är bra läge. Så. Håll med. Det här missar jag inte. helt sjukt. Ska vi köra lite dit? Ja, jag tror det. Bra, Viktor! Vi har letat nött på den här platån. Vad kan vi köra? Ganska länge nu i alla fall. Och till slut så får vi något lång men inte tjockt hår. Men en bra första fisk för idag. Där satt första gäddan. Kan den vara större än det andra teamets toppfisk på 2,84 kilo? 4,43. Med påsen? Med påsen då, såklart. 4,43 med påsen. Bra, Adrian. Skit nice, första fisk. 1,7. 1,66. 2,9. Jarro! Första fisken är landad för Team Pike Hero 1 och med en vikt på 2,9 kilo är den endast 60 gram större än Gabriel och Gustavs toppfisk. Men likväl flyttar den storfiskpoängen till Viktor och Adrian. Snyggt jobbat! Ibland är marginalerna små. Men nu har Gustav fisk igen. Den är stor. Stor, nej. Nej, den är mindre då. Tror jag. Säker? Nej, inte säker. Nej, tror inte den är så stor. Den är fin. Yeah. Yes! Gött. Nice. Lite finare, akta hoven. Yes! Så är det, komma ner lite till. Gött alltså. Ja, grattis fan. Ja, vi fick precis en lite finare gädda. Det är finaste för dagen i alla fall. Så. Jag ställer på lite tyngre skalle, 15 gram, så jag kom ner lite
då small det direkt så. Vår största för dagen och största för tävlingen hittills så 3,74 utan vågsex så. Ja, en fin gädda. Det var inte länge team Pikero 1 fick hålla storfiskpoängen. Ny toppfisk till Pikero 2 på 3,74 kilo, vilket flyttar tillbaka storfiskpoängen till dem lika snabbt som de nyss blev av med den. Ibland vänder det snabbt. Snyggt jobbat! Det var gött med en lite större fisk i alla fall, men jag tror inte det kommer räcka idag. Så jag tror det andra teamet kommer ta en större om inte vi tar en själva större. Så. Jag är tveksamt om den räcker idag. Vi byter ut gösarna mot gäddor idag. Så. Vad kul för er då, för ni kan ju gissa vem som har lyckats kroka en gös igen. En gös och igen. En gös. Kom en gös, ska jag bara ta dig och kasta iväg den nästan. En gös igen då, på samma lila pigtjad. Den får väl gå tillbaks igen. På den här klassiska lila. Ja, ibland tror han bara fiska gös. Kom igen nu, vi behöver gädda, ingen mer gös. Känn på betet, den är helt jävla slämmig. Nej, vi tänker testa ett nytt ställe nu där vindarna lägger på hårt nu ett bra tag. Så förhoppningsvis så står det en del gädda där inne och så hamnar på antalet och förhoppningsvis får en stor gädda också. Inte helt omöjligt. Först trassel, sen gösar och nu avbiten paddel på det enda betet som levererar. Det går bra nu. För mycket gädder. Pajar allt. Ja, vi borde försöka laga den här. Ja, sätta en tändare eller någonting. Sätt på en annan till eller något. Nu fick jag ju en idé. Vad är det nu för alla idéer? Det här kan bli intressant. Jag behöver den där ifrån spinnabladet. Jag funderar om det blir ett spinnablad på här eller om det blir... Jag orkar sätta på ett spinnablad där bak. Ja. Fan, vilken rolig idé. Så. Och så ska vi in här bland spinnerbaitsen. Den här blir bra. Största. Oh. Det här kan säkert bli kul. Oj, oj. Den snurrar! Den snurrar! Gäddvarning! Nu kör vi. Gabriel och Gustav gör en förflyttning till en annan kant för att täcka av så mycket vatten och många olika platser som möjligt. På det sättet hoppas de kunna fånga många gäddor och även någon större med lite tur. Ja, jag tänkte sätta på en lite mindre jig och se om vi kan höja antalet lite. Hur djupt är det här? 2,4. Åh, vilket dåligt mottryck! Åh, den här kan släppa. Men det är ingen stor, det är ingen stor. Nej, men jag tänkte att det är det är bara livet touch på den. Ja, det är bra. Livet touch! Quick release! Ja, det börjar hugga lite nu. Bättre? Ja, lite bättre. Eller? Jag vet inte riktigt. Ja, jag ser den här. Ja. Touch leader. Yes. Oj, oj, oj. Snyggt. Det går bra nu. Ja. Gött, en till. Åh, fan, missade jag. Viktor, hur tror du det går för dem? Packar jag på? Osäker. Om det är vass så känns det ändå som det skulle vara svårt. Men sen så blåser det ju dit. De... Ja. De kan ha... Mer redan oss, men jag tror inte, alltså gränsvallen var större. Ja, tyvärr är 2,9 inte, ska inte vara så svårt att slå. Nej. Vi får inte. Hoppas på det bästa, men jag tror inte vi ligger bra till just nu. Vad tycker du, Adrian? Ska vi försöka flytta oss hit, på andra sidan, Lennön? Känns som det är en fin kant ifrån land ner till 11 meter. På en väldigt kort sträcka. Fiskar vi klart där bara. Ja, okej. Så åker vi tillbaka hit ikväll sen då. Ja. För det var ikväll det var mest fart här, tror jag. Ja, när betfisken börjar gå upp på. Ja. Vi kör då. Ja. Åh, oh, fy fan. Åh, oh, vänta. Ja, ja, ja. Den är jävligt tung. Jag börjar ta av den fort. Vänta, vänta. Jäklar. Den är jävligt tung. Ja, den är bättre. Eller? Ja. Ja, men jo, men den är... Den ser ganska bra, men den är... Jag tar lite, vänta. Ah, gött! Den ser ju... Den är fin! Gött! Åh, den är ju fin ju! Ja, ja. Oh, han är så vant till hela bete. Ja, den här äggen har jag satt på en sån här... En G-bump. För att ta lite smågädda, fiskar antal, men...
Du högg den här. Det här är kul. Det här kan vara fisken för dagen alltså. Aj, jävlar. Åh, får jag kutta upp mig. Bra. Så i mig den här. Det kan vara 6 kilo så här. Du ser. Ja. I mig skärten först. Det kan vara en minigris. 5 7. Så här, vi väntar lite. 557. Ja, då fiskar jag. Satt på en sån här en grön G-bump. Så det är, ja, högg på en fin gädda här på 557. Ny toppfisk återigen på 5,57 kilo. Fångad av Gabriel Claesson i Pike Hero 2. Grymt jobbat. Den kan ni komma långt med. Ja, vi gör en sån då. Fan vad bra. Ja, vad jävla nice alltså. Fan vad bra. Yes. Det här var så skönt. Ja, det är fan lättnad liksom. Ja, vilken lättnad alltså. Innan vi åkte ut så kollade jag lite på guidernas spön. Och på alla spön satt det gröna jiggar. Så jag tänkte att ja, de är ganska små jiggarna också. Så jag satt på en grön jigg. Det verkar funka rätt bra så. Nu är det dags för lunchrapporten innan vi ska ringa in till Pike Hero 2. Det känns så där. Jag har ingen gädda nu på ett tag, men ja. Ja, som det ser ut nu så ligger de och fiskar av vassen. Och de har gjort det hela dagen, så det kan betyda att det går bra för dem. Så då kommer vi antagligen också ta oss in mot vassar och sånt där. Om det är det som fungerar idag. Ja, grynnorna än så länge har inte varit så bra idag, men vi kommer tillbaka till vår bästa grynna senare då. Ja, jag vet inte, men de har flyttat runt en hel del, så vi stannar på ett ställe vi nöter. Vi får ganska mycket fisk, så jag tror jag har båda poängen nu. Sen vet man inte, de kan alltid ha tagit en stor också. Ja. De är ute på lite pelagiskt där, så ja, vi får se. Det ska bli spännande. Nu ringer vi och kollar. Nu är det dags för lunchrapporten dag 2 och det här är alltså den sista rapporten som kommer göras i tävlingen. Förutom antal fångade gäddor och vikt på den största så ska de även uppge vilket bete deras största gädda har tagit på. Nu kör vi! Hej, det är Victor från Team Pike Hero 1. Vi har 2 gäddor och en topp på 2,9. Och den tog på lila Pigshead Junior med 10 gram skalle. Okej, det här är Gustav från Team Pike Hero 2. Vi har 10 stycken gäddor med en toppvikt på 5,57. Den tog på en G-bump färg Hot Fire Tiger med 20 grams huvud. Den är 14 cm lång. Hej. Oj, bra som fan. Vad hade de? 2 gäddor eller någonting och största och typ... Ja, det hörde jag inte, men det var inte mycket i alla fall. Gud! Fan vad gött! Så jävla kul! 10 gäddor och topp på 5. Vad har de tagit den på? G-bump. Hot Pike färg. Var finns den? Men du vet, nu kanske de kommer hit, vet du. Ja. Så nu gäller det att bara nöta på här, fort som fan. Vi driftar lite fort så här. Ja, nu kör jag nästan hela tiden med motorn. Ja, det är det. Så plockar vi bara fisk. Mm. Bra. Gött, gött alltså. Gött alltså. Gött. Ja. Fan vad nice. Vi är in dit. Raka spåret dit bort. Vi åker direkt nu. Ja. Här är den då? Så något sånt. Vad hade han för ting? 20 gram skall. Bra fiskat djupt. 20 gram på en vassvik. What? Ja, vi får åka in då. Bara. Ja. Försöka ta 10 gäddor och stopp 5. Ja, nu är det bara att köta på här. Det är jävla kött det är alltså. Nu är det bara att köta på. Jag är rädd att de kan vinna allt idag. 2 poäng. Mm. Nej, nu lär vi stå i.
Oh. Men vi kan inte slappna av för det, tror jag. Nej, det tror inte jag. Nu är det bara att köta på här. Och se vad de gör nu då, om de kör lite fekt spel och kommer hit. Fan, vad de kommer in här alltså. Har de kört fekt och kommer hit? Nej, eller om de... så ospecialigt. Nu kör vi, Adrian. Haka. Från och med nu får de inte veta någonting om de andras resultat under tävlingen. Fram till lunch andra dagen leder Team Pike Hero 2 med 10-2 i antal fångade gäddor. Och de har också den största gäddan på hela 5,57 kilo. Vilket ger dem både antalspoäng och storfiskpoäng. Det ser med andra ord ganska mörkt ut för Adrian och Viktor i Team Pike Hero 1. Men allt kan hända och det behövs bara ett kast för att fånga en ny toppfisk. Nästa vecka fortsätter den hårda kampen ute på sjön. Hur kommer teamen lägga upp sina taktiker nu? Se vad de gör nu då, om de kör lite fekt spel och kommer hit. Ja, de kommer in här alltså. Kommer något av teamen lyckas fånga en större gädda? Har du upp? Ja. Nej, sista! Är den där fet framhåven? Jag är lite skakig nu alltså. Det... aldrig känt någonting sånt där. Svaren på det här får vi på lördag klockan 21.00 nästa vecka då vi släpper avsnitt 8 av Pike Hero 2016. Glöm inte att prenumerera på kanal gratis på YouTube och tack för att ni tittade. Missa inte chansen att träffa kanal gratis och Pike Hero deltagarna och se det sista spännande avsnittet tillsammans med oss på Sun City Predator Show i Karlstad den 10 september. Mer information hittar du på www.kanalgratis.se/PikeHero.